Ja, Birger Hansen, nu har akkurat vært en tema där uppe i Norrland hos nu vid Chris McDonald om motivation och sätta sig effektivt mål. Vad särskilt tek du vittar hem från som det någon hur du alltså lärs något du kan bruka framöver? Ja, det är helt avgjort. Några ting vet man själv inte om förvägen, men man får uppfriska några ting. Och så är det några nytt clue kommer som man garanterat kan bruka varje som vänjare och i sin dagliga arbete. Ja. Det är något så särskilt som du kanske tänker på eller Ja, det är maten att motivera på att vi att ge vad det här klapp och feedback och så. Det kan vara några ting som man till tojer ger för lite på sig. Och hade du att du för kanske agera några ting kanske lite annorlunda att man hämtar det in här? Ja, det är helt säkert att det kommer att göra. Tack för det och på ett minut. Tack för det.